fanns inriktning på nätverksvideokameror för bevakning var då en ny teknik som sen har blivit världsledande. 1996 lanserade han världens första nätverkskamera och idag globalt marknadsledare inom nätverksvideo. Martin anses vara den mest tongivande personen i världen inom säkerhets- och brandskyddsbranschen enligt branschorganen. Hans bolag har idag över 4,2 miljarder kronor i omsättning och över 1 400 anställda. Jag har alltid haft en vision och det var att när jag var 11 år gammal då bestämde jag mig för att det roligaste som finns det är elektronik. Så jag bestämde mig för att jag ska starta en firma och den ska hålla på med elektronik. Och sen gick det lite omvägar fram och tillbaka, men idag är det kameror för hela slanten. Vi letar ju hela tiden efter nya affärsmöjligheter. Men det vi har sagt att det är det viktigaste för oss, det är att det måste vara en bransch där vår indirekta försäljningsmodell fungerar. Där vi aldrig någonsin säljer direkt. Vi säljer alltid till en distributör. Och det här är en väldigt skalbar modell och den har vi applicerat över hela världen. Och det är det som är en väldigt stor del i vår framgång. Den är faktiskt väl så viktig som det faktum att vi har världens absolut bästa nätverkskameror. Och nu så ska vi ha en liten fanfar för alla våra medaljörer och ge dem sen efter det en stor applåd.